elefant ifrån Bombay. Da-di-daj, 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 stämde möte med en tjej. Da-di-daj, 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 hon var så söt, hon hette Elsa. Och hon lärde honom att hälsa. De stod och hälsa i flera dagar. Och vi hoppas de har hälsan kvar. Nu ska ni hälsa som elefanterna gör. Då håller man sig för näsan med vänster hand och för igenom höger hand i öglan som blir. Och sen hälsar man med snaben på alla runt omkring. God dag, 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 god dag. Jag vet en pojk i Trelleborg. Radidaj, dadidaj, dajdej. Men han är född i Göteborg. Radidaj, dadidaj, dajdej. Han hade läst i någon spalt att basiller finns överallt. Så att armbågshälsning är hans försvar. För han vill ju ha sin hälsa kvar. Nu ska ni hälsa med spetsen på armbågen, så ni inte får basiller på era händer. God dag, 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 god dag. Jag vet en kis som heter Tor. Radidaj, dadidaj, dajdej. Han var förälskad i sina skor. Radidaj, dadidaj, dajdej. De var så vackra, de var av lack. Och de var röda och hade klack. Han vände ryggen som till farväl. Och sen hälsade han med sin häl. Kom igen nu! God dag, god dag, god dag, god dag, god dag. Jag vet en hund i Hudiksvall. Radidaj, dadidaj, dajdej. Och han var känd för sina skall. Radidaj, dadidaj, dajdej. Han satt och hängde upp på ett fik. Det hände något, in kom en tik. Han sa det woof och bjöd på juice. Och sen hälsade de nos mot nos. Nu kör vi! God dag, god dag. God dag, god dag, god dag. God dag, god dag, god dag, god dag.